Hej och hjärtligt välkomna till dag nummer... Ja, men 24 dagar på Christmas och idag ska vi prata om årets julklapp. För det, årets julklapp är någonting kul, det var bland annat bakmaskinen, det var DVD-spelare, det var lite allt möjligt, det beror på lite grann på vad som händer och sker. Men det finns några krav på vad man måste uppnå för att bli årets julklapp. Och man måste uppnå minst ett av dessa tre kriterier för att bli årets julklapp. Det ska antingen ha väckt väldigt stort intresse detta år eller fått ett väldigt nyväckt intresse detta år. Produkten ska ha väldigt stort försäljningsvärde. Eller säljs i väldigt stora mängder. Och produkten ska även representera den tid vi lever i. Och årets julklapp, det är det återvunna plagget. Och det minns med det återvunna plagget är till exempel klädesplagg som någon annan redan använt. Så det är typ att köpa nytt. Alltså jag tycker att det är någonting som är väldigt viktigt för den tid vi lever i nu. Eftersom att man måste tänka på det, hållbarheten, miljön och de påfrestningar och allt som finns. Samtidigt så måste man ju även tänka att det säljs nog, jag vet inte mycket begagnade kläder som säljs, men det kan nog vara en väldigt stor hel del. Liksom tänk dig bara alla de här som tänker bara, jag kan inte köpa nytt, jag måste köpa. Det finns väldigt många som faktiskt köper begagnat. Och även att det är ett, alltså det är väldigt stort intresse många har det här, att det ska vara hållbarhet, det ska vara fint och nice. Jag tycker det är väldigt bra grej eftersom att världen är väldigt stor, så här konsumtionssamhälle, det är slit och släng, köp och kasta fram och tillbaka. Liksom ta vara på det ni har, använd det ni har. Liksom ibland så kanske man inte behöver det nyaste hela tiden, ibland så finns det jättefina begagnade saker. Sen kanske man inte köper allting begagnat, liksom vissa saker lite usch. Någon annans bh, någon annans trosor, någon annans tampong. Jag tror dock inte man kan köpa återanvända tamponger. Om jag har fel så är jag fel, men alltså det är bara min spontana tanke. Jag tror inte man kan göra det. Så, men jag tror att det återanvända plagget kanske inte kommer bli Sveriges största hit. Det kommer vara en hit bland dem som redan använder det. Men liksom jag tror inte folk kommer bara, oh my god, nu måste jag börja köpa återanvända. Men det är en bra grej för att förlyra det som en tankeställare. För varje år är nästan varit saker. Videokamera, vokpanna, bakmaskin. Och det är bara saker som man kan köpa. Men att återvunna plagget, det kan vara till exempel jag kan bara efter i den här julsäsongen, jag bara hej, skänker bort den till något bättre behövande. Liksom, jag tror personligen att det är en bra grej, men det kommer inte bli största grejen, men det är en bra grej. Liksom, allt kan inte bara vara det här stora hets, köpa, släng, och sen bara slängs det. Liksom, jag har ingen statistik på det, men jag tror nog att minst en fjärdedel av alla julklappar antagligen aldrig används eller slängs ganska direkt efteråt. För det kan vara allt möjligt som man inte ville ha haft, men så fick man det ändå, liksom det är livets gång. Men jag tror i alla fall att det kanske kan bli en het eller en diss. Det beror lite grann på. Årets julklapp, det återvunna plagget. Det återstår att se hur det blir, men det kommer tyvärr inte vara några återvunna plagg än så länge under min julgran. Men jag hoppas i alla fall att ni alla haft en fin dag. Tack för att ni följde med. Vi hörs och syns imorgon. Puss och kram.